Just det. Det hade jag glömt totalt, att musiken slutar. Okej, hunden. Jag är på väg. Ditt jävla... Den hade jag glömt. Åh, jag blir alldeles kattsvettig. Hej YouTube, hoppas allt är bra och välkomna ska ni vara till min kanal. Vi ska tillbaks till Kowloon. Lite grann för att jag har fått, kan man säga lite skäll, över att jag inte gav hunden mat. Och ja, det borde jag ha gjort. Och den är nog förmodligen väldigt hungrig som det är just nu. Så vi ska tillbaks dit, ge hunden mat. Men också för att undersöka, vad händer om jag gör vissa saker annorlunda? Som exempelvis, när spelet vill att jag ska springa. Vad händer om jag stannar kvar? Vi ska undersöka detta. Samtidigt så får jag nog säga att jag kommer inte ihåg var alla jumpscaren är i det här spelet. Så jag hoppas att du följer med mig nu på den här resan. För i och med att jag inte vet vart de är, så kan jag inte heller lova att jag kommer hålla tonen den här gången heller. Men innan vi fortsätter vill jag ändå säga en sak till, och det är att är det så att du gillar den här filmen, klicka på tummen upp. Är det så att du inte gillar den, klicka på tummen ner. Oavsett så kommer jag bli tacksam och glad. Och vill du veta när jag lägger upp nya grejer eller när jag går live, ja men klicka på subscribe-knappen och även på klockan där, så får du ett meddelande när detta sker. Men jag tycker nästan att vi kör igång det här, för det kommer bli väldigt intressant att se. Den här kommer inte bli lika lång som den förra var. Den kommer bli ganska nedkortad. Men ja, vi ska tillbaka till Kowloon. Hunden vill säkert ha mat nu. Och du, kärlek och respekt till alla dina närmsta. Kom ihåg det. Tja! Då var det dags igen, Kowloon! Jag är tillbaks! Frågan är... kommer jag klara det här? Okej. Vårt första uppdrag är att ge hunden mat. Det är vår första grej, se till att det klarar sig. Och sen är ju nästa uppdrag... vad händer om jag inte springer? När de vill att jag ska springa. Det här kan bli intressant. Önskar mig lycka till. Jag kommer behöva det. Kör vi. Det är dit jag ska in sen då. Jag tror att det är där hundmaten är, tror jag. Alltså jag är redan nervös. Det här är inte bra. Hallå? Doggy! Där var du! Hej! Hej Doggy! Too bad about the dog, he must be hungry. Ja, du är hungrig. Jag ska ge dig mat. Jag ska ge dig mat, Doggy. Jo, det var här. Nej. Du behöver inte stänga dig. Håll dig öppen. Så. Det är svängdörrar! Vad var det som spänn? Det kommer inte ihåg. Ja just det var någon som grät här. Hallå?
Mår du bra? I left. I put the key in the store. It's outside by the entrance. Och det är nu vi sticker ner till affären. Och så glömmer vi inte hundmaten denna gången. Run, Forrest! Run! Oh jävlar, vilken fart jag hade på väg. Hallå, doggy! Du vet om att du kommer få mat, eller hur? Eller hur? This place is filthy. Var det en skugga där? Bruh. Nej, det var säkert inte. It's kind of empty out there. Ja, jag hör massor med folk. Massor med ljud. Många som pratar, men jag ser inte någon. Hey! Kolla där! Hey! Jag hittar hundmaten. Nu ska jag se. Vart var nyckeln? Det var inte där. Oh! How convenient! Öppna dörren för mig. Tack så mycket, det var snällt. Här har vi nyckeln. Mother! Trucker. Varför? Just det. Det hade jag glömt totalt. Att musiken slutar. Okej, hunden. Jag är på väg. Ah! Ditt jävla... Oh. Den hade jag glömt. Åh, jag blir alldeles kattsvettig. Nu igen! Hej, doggy! Väntar du på mat? Love for animals, feed the dog. Varsågod. Nu är du på min sida, eller hur? Du hjälper mig. Du biter den där tanten. Just det. Det onödiga tanten är ju någonstans där borta ju. Musik på. Hallå? Frun, jag har kommit hit nu. En kopp te. Jag tror det är dags att gå till mitt rum. Du, jag ska dricka mitt te först. Det var gott! Jag tog en kopp te, var det okej? Nu var du öppen va? Just det. I'm scared. I want to go home. The old woman's gone crazy. I haven't even been able to go outside for a long time. Don't. What a lot of crap. But it's worth checking the front door, just in case. Just det, det var där hon hade låst, ja.
Looks like the landlady has already come home and locked up the apartment. Så det är blött på golvet. Det är inte så... Hallå? Hej! Miss? Ma'am? Don't you dare go out at night. Hey. Jag kan gå ut om jag vill. Find a way out. Du var snabb! Oh, F me. I know you have it here. My God! Hey, yeah, right. Cannibal match? Mother trucker. Ah, jag hade glömt den. Jag hade glömt den. Jag är så inne i spelet så jag glömmer ju av allting. Fy. You bitch. Som sagt var, jag kan inte lova att jag håller tonen. Oh, yeah. Come get the F out of here. Oh, hello. Den där gröna ser inte bra ut. Things have been weird in town lately. I feel like I'm in danger here. I have to finish the renovations and move out soon. You mother trucker! Get the F out of here! Yeah, right. You mother trucker, what will you do? Open the effing door. Jag vet inte. Din mother trucker, vad vill du? Jag måste lägga på bordet annat. Jajamän! Där var du. Åh, din... Hej! Down boy. Och du bara hänger. Hallå! Ja.
Stopp. Fan i jävla bajskorv. Jag kan ordet. Varför går jag och kollar på dem där? Den var inte där förra gången. Den var någon annanstans förra gången. Den ska inte vara där. Jag tycker det är coolt att jag kan röra på musen och själva käglan rör sig på annorlunda sätt mot vad den brukar göra. Var det inte den som brukar låta så? Jag behöver inte ens kolla på tavlarna egentligen. Hallå? Vad var det jag skulle... Ah, just det, det var kofoten där. Nu kan jag ta bort plankorna från den där dörren. Jag är alldeles kallsvettig. Frun! Jag är ute! Nu måste vi komma ihåg att när det står spring, då ska jag inte springa. Run! Nej, just det! Jag ska inte springa. What the f? Jag börjar om här. Ah, jag måste springa ifrån här. Jag måste springa ifrån den. Aha. Ah! Den var inte med förr. Var det bara för att jag inte sprang så fick jag det jumpscaren? Och det är liksom typ, där fick du. Men vad händer om jag inte springer denna gången heller? Denna gången så tar vi emot han med en gång. Va? Nej du! Kom här! Och kommer den där jumpscaren nu igen? Eller kommer den annan? Ja, han är borta nu, eller vad? Han hänger inte i vägen. Ja. Det är väl egentligen bara att springa då. Ser ju inget annat val. Kör vi.
Är ni med? Kör vi. Mother Trucker! Ah! Luhu, sir. Okej. Okay. There's no way out. Och så finns det en kod 5913. Saken är den att jag har... Jäklar, den hade inte jag en tanke på. Okej. Okay. Var vi? Jo, just det. Kod 5913. Jag har googlat och jag har kollat efter den koden. Och det är jättemånga som undrar vad det är för kod. Och det finns faktiskt inget svar till vad den koden är för någonting. Så om du som tittar på detta vet vad den koden är för något. Skriv gärna i kommentarerna nedanför. För jag, som sagt, jag har inte en koll vad den koden är till för. Har varit intressant att veta dock. Jag vet inte om det kanske är en kod till som har... Som hänvisat till ett annat spel. Kan vara, det finns teorier om det. Eller vart den går. Jag har ingen aning i alla fall. Så den kan vi faktiskt inte klara av idag. Oh. Kör vi. Åh, oh, ditt jävla helvete. Den hade jag också glömt av. Åh. Oh. Jag hoppas inte att det var en sån här som man kunde undvika, för jag hade inte en chans att undvika den. Hej doggy, du skulle hjälpa mig. Jag gav dig mat. Ja, just det, detta vägen ut och då behöver jag någonting där. Ja, just det. And there's the way out. Then it's to find something to cut the chains with. Okay. There's something there, but I don't have the money. Och varför har jag inte pengar? Jag fattar. Okay. Sir, yes, sir. Den här vägen först, kolla här. Mitt lokalsinne i spel är inte bra, har aldrig varit det. Så därför är det väldigt bra när jag spelar sådana här spel egentligen att jag spelar det live. För då kan ju folk hjälpa mig i chatten. Du glömde det, Gaston. Du glömde det, Gaston. Kolla där, Gaston. The elevator doesn't work. The generator's out of gas. And the starter lever's broken. Ursäkta. Kommer reparatören Gaston? Swedish goes to the rescue. Now where do I look for lever and gasoline? Ja, var kan jag hitta något sånt? Åh du, ditt... Hej! Var det inte i någon... hallå där. Doggy, du skulle hjälpa mig. Let me show you something. Look under the rock by the swing set. Duh. Hello. What? Var det du som slängde grejer? Lite äckligt kanske. Ha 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 ha. And now into the red refrigerator.
och en liten söt flicka med ballong. Vänta nu, var det inte någonting som hände här sist? Jävlar. Did you see that pine claws on the yacht? Don't you want to see what's... Det är någonting som andas bakom mig. Det där är inte jag som andas. Hej, lägg av! Skärp dig! Girl power! It's a beautiful hideout, isn't it? I was hiding here from all the horror that started happening in my family. And indeed in the whole city. It's good that there is not a single living soul left in Kowloon. This coin will be useful to you. Och redan där borde jag ha förstått vad det är som vad det handlar om. Money! Mula! Hallå, ja. Hej. Hej! Ja, du, vänta. They want to evict us from our neighborhood. The government is hiding the fact that we're dying here. Ja, just det, det var här jag hittade detta, va? Canister of gasoline. Nu måste jag till... Ursäkta, du hade ont i magen, var det så? Amen, öppna dörren! Ta det som en man. Klipp in i ett hörn, sug på tummen och ropa efter mamma. Nu ska vi tillbaks till den där hissmaskinen. Ditt jävla helvete!
Okej. Vi har varit där uppe. Nu kan vi gå ner och ta och klippa porten. Hej doggy! Jag gav dig mat. Jag hoppas att du hjälper mig nu, okej? Okej? Ja, gullig du är. Doggy? Doggy? Okej. Glitch. A glitch in the matrix. Ja, just det. Hello? Sir? Alltså, gör inte det där ont. Du. Hej. Hej. Jag glömde ljuset på min bil. Det är inte bra. Hej då Kowloon. Nu har vi testat nya grejer. Stackars hund. Ja. Saken är den att detta kommer, själva historien kommer ju från en police from people have been to Kowloon, they say that since city, well, Kowloon Wall City demolished 5 years ago was one of the worst cities in China. Det är liksom en riktig stad som har funnits innan. Shortly before demolition it had experienced a spike in crime and unwarranted murders. Och det var ju lite grann så. Many believe that the government was willing to go terrible lengths to demolish Kowloon. Så det fanns ju en jävla... Som jag sa, själva historien är tagen från en riktig stad som fanns i Kina. Googla på det. Jag tänker inte vara kvar i det här spelet med i alla fall. Tja!